Líon i leica i dag ir vúchingur i mildur tepe. Sú takk a lí í tjá vúchingi fyrst. Númar 8, Gesa Túri. Númar 2, Andreas Lava Olsen. Númar 4, Atli Gregersen. Númar 8, Hegin Hansen. Númar 9, Filip Djordjevic. Númar 10, Sölve Vatnhamar. Númar 11, Hans Pauli Samuelsen. Númar 12, Bárur Jekvansson Hansen.
Nummer 13 Erling Jakobsen. Nummer 15 Jakob Vatnamar Olsen. Nummer 21 Gerst Hansen. Egalagar Tjóa Vujinji Eru Jan Krosla Poulsen. Magnus Janskur, Jopen Drengastoin, Gunnar Vatnamar Olsen og Elias Rasmussen. Men jeg Tjóa Vujinji Eru Samal Erik Hansen. Og så takkar vi Jodeli Tepe. Nummer 4, Åtne Ørvarsson. Nummer 6, Rekve Johansen. Nummer 6, Teitur V. Justinsen. Nummer 8, Salmundur Beck. Nummer 12, Albert Adu. Nummer 11, Eirikur Magnusarsson. Nummer 15, Teitur Olsen. Nummer 18, Heini M. Morsensen. Nummer 21, Endente. Nummer 24, Karl M. Beck. Og nummer 30, Joslein Majebi. Egalagar Tjóa Tepe Boas. Signar H. Olsen, Ragnar Johansen, Kofi Appia og Herve Dindin. Venjar Tjóa Tepe Robert Rolfsson. Rolfsen, ja. Og det Dagfinn Fodna som skal løyene av disten i det. Vitsingur eru í tum sun ex esfundu blau draknun mi at hebi hann eru. Svarsk fyrir vanligt er svo ega draknun, þar eru grönir í svörstum buksan. Ja, det teppet som vi gjør velten opp. Vi har ikke felt her, for Atle Gregersen rodda. Ja, teppet har trusht av her fra første bruksle. Det är Eirikur Magnusarsson som klarar inkastet fram till Adu. Ja, det är bara för att den fälte. Men det var Erling som fick rota till inkastet. Og så det malspars til Wiching. Det Gesatori og gjør seg til røyere at kjøtta malspars. Ja, stått han belte ut til Gerst. Salve vi en finare. Tack. Fast det kommer väl i det fältet. Men jag får att hjärna rota. Det var Teitur Olsen. Så är frysbarsk till Vuchingo i en färligare stövå. Det är bara några fag idéer så gärna till hans Paule. Skåra i ett gott frysbarkmål med Rennesui och Ivetöjne. Det bara några få idéer så igen. Först var det kommer halten i fältet. Oh. Det är hotna. Malmövren Jostlein Majebi för händerna alla just av balten upp om. Han går runt Tjóa Vujinji. Och det är hans Paulus som får ut att häcka hotna spark. Ja, balten kommer väl med fältet. Det är björnen få utav veckor först och ett lov.
Enkastil Wuching. Ja, balten kommer inn I feltet. Det heien av balten. Så det bare. Vent forbi. Ja, går rundt. Kjør Wuching. Malspark til TP. Det Jostlein Majepi som skal kjøre det. Gerst. Ja, det ser ut til at vinteren der var det synder her. Sørst på Jiri Down. Barer vi innkastet for Wuching. Til Eirik og Magnusarsson som kommer I midtelen. Ballen kommer I nattur. Hans-Paul har ballen. Han går rundt fra Hans-Paul. Jeg vil ikke grøve I næstje nå. Det har haft tver holdt gøver rundt her. Wuchinger hever... Vinden ikke nere I forholdet ikke, da visste jeg at Sobald skal tepe å få bulten fram. Selve, barer. Gerst vi en lenger I alvorning. Det Philip, men Malmö en fær. Her kan. Hei, nabalt noen. Fruisbarsk til Wuching. Det nok Filip Djordjevic vi ligger. Rengstøva. TP kan sette balten I spill. En dendig av balten. Nok Adu som vinner et innkast. Økt opp I halvene til Wuchinger. Så hotna spark til TP. Kommer en flæte balten I feltet. Først atle og fær utsyn grotta, men så kommer balten I feltet. En TP hakstra. Så det nok at du av balten. Skottrønt. Hör då. Gäst som får rotta. Barer. En dente. Bär Andreas och Filip tar Jakstra. En kast till Wuching. Barer har bult någon. Filip. Men Filip är rengstad. Ja, nu kör Mauer av Wuchingalinon är Jakob Vatnamar Olsen nummer 15. Spelar högra batchu I det. Nej, vinstra batchu I det. Jag ser att Handels för utviske är sådana statister med Rennesu I någon lag.
Malsbark til Tepe. Så hade vi haft någon sände balten fram mot Andreas. Tepjaren får rotta i första atlevo. Hej en morse sända balten. Tepjaren vill ha fruspark men det får inkast. Nej, det är så lätt. Det blev fruspark. En dendi av baltnum. Malsbark til Butching. Ja, Tepjarni kom ner en sin langt fram av Vettlen. Etter at Butchinger leie ut som et ålei og skapte två seriagavar malmøvlegar. Støvan framveis 0-0. Erling. Atle. Tende vinner balten av mye av atle. Gerst. Her det så teiter som vann balten. Og teiter som fører balten fram. Fyrt tepe. Selve kommer i midtelen. Tepe vervede balten enn Tende. Jotel Karl. Da vinner jeg så et innkast. Högt upp i halvan och tjau utkänt. Karl vid ingassen. Hans Paule för åtta. Och fryspars till utkänt. Kerst av Baltnum. Rønner å finne barer, men det lukkast ikke. Da vinner jeg til et innkast. Her møter jeg inn. Tebjørn kommer i midtelen. Jeg kan jo bætje av heien. Jeg tenker først barker Baltnum. Dendi av Baltnum. Jo til Eirikur Magnusarsson. Lass finna. Reykvei Johansson. Men det lukkast ikkje. Utsingur fær Lotta. Fram til Filip. Jo til Atur til Heien. Atur til Filip. Teitur av Baltnum. Innkast til Tebe. Til Eirikur Magnusarsson som kommer opp og takker innkast. Fram til Teit. Så det är inte efter stiatalvene, så ligger Tepi en och kända plåse. Tar det här var 5 sti, 4 6 distor. Vuchingur ligger en 3 plåse, tar det 12 sti efter att 6 omförer och lagt.
Tepi har bara skorat 2 mål efter Kappingarare, så det är nog här utan sätts troblöjden till Taimo ner. Men jag tar bara att ha lätt 6 mål in, så ta på att prata här med en gav av värld. Hinn med en Wuchingor tar att ha skorat hela 16 mål och ha lätt 6 mål in. Ja, så det är Wuchingor som är av Balton. Balton kommer väl under fältet. Här är det Malmöveren som kommer ner och färande. Dende, han får skalla bulten efter till Malmannen. Ja, bulten får ut till inkast till Wuching. Till Jakob som kastar. Till Atla. Teppjärn kommer mittlen, inkast. Inkast till Wuching och till Barder som ständer klarar att kasta. Andreas. Dente kommer mittlen. Ado. Atle. Atle kommer mittlen under balten. Atle till Jakob. Och åter till Gesa. Jag tar så att Teppi har gjort några bröjtingar. En bunch någon herve dindin har vi nog börjat ju alla upp någon att där underfärna sex distnar. Nu ser det ut till att Ado, jag kallade ju alla upp i attor. Ado fick 11 mål senaste kappingar, men jag har spalt mest ut jag vann inte nu heta kappingar där, så tar lite attor till det gamla och jag var så sett han attor i alla upp där det till. Malspars til Tepe. Her var det Rekve Johansson som var første av bulten, men takk for en møte han gjør frysparsk til møter Gerst. Frysparsk til Wuching. Jakob. Utlands Paula. Hans Paula, bulten inn i feltet. Teppjärn får hålla till en dente till Ado. Och till Karl. Karl. Släpper sig ordentligt för Bojans Paula. Sölve. Sölve vid en skotte. Här är det som avvärden Jostlein Majepi som hällde bäst någon. Det kommer hemma lagt. Och just så vinner han det första ätlövå. Så där räcker vi Johansson. En dende. Det var det så Eirik och Magnus här sån. En dende efter. Halt efter till Malmannen. Kommer en länkare sändning. Här är Ado av Bastnon, så kan Ado, han kan nöker tänka här Kjolvor utattor till Skottrönt, men här Kurt Gessatori han kör vant i affär. Räcker vi Johansson var det jag skulle säga, han är kjuparen Chatepe.
Paula kommer helt efter attacka med där. Bara lite barter. Tepe är kompakt där. Här är ungen mäver framför mina. Tja Tepe. Sällor är en längre sändning, men där var en bättre till frysbarsk. Jakob igjen innlegger bant at han fyrir Andreas. Så det Adu. Rekve Johansen av Beltnån. Det bare Salmund og Beck som nye i Feltnån og kommer fløyre. Utsinger vinner Belten. Ja, det var snill. Nå med overen kan man si Jakob Vatnamar Olsen som vann Belten. Salve. Hos Paule. Og nå finner Filip Djordjevic. Han vinner han det første atlevet. Så kommer vi inn til TP4. Og det Karl som vann bulten. Så det Endente. Ikke noe nei hvor det kommer Erling i midtelen. For han spalt bulten ut til Hos Paula. Hos Paula finner Filip inn i feltmån. Det var han kjent. Och han tajtor som kunde rota. Har du av bult någon? Erling. Utli Jakob. Vi är till Hos Paula. Paula attla bulten upp till Filip. Men värjan kör till Petrimor i mittlen. En tenta vinner finare Fintom. Adu. Utle Rekva. Färre kör tampbulten. Och inkast till Wuching. Og Vitsingur kan bytja upp. Så det Barer som lägger han fækka. Og snott. Han ser ut av å komme fyrir. Hej en av Bastnon. Finner Filip. Jag var som en jämst fyra teper under någon man och teperna vinner Bastnon. Ska ta upp ett jobb. En dente att till Eirik. Eirik är av Bastnon. Snöjt i gärst. Som hej in i mittlen. Salve. Andreas är inte helt vid uppe här från Selva. Så kan Tepe färda i all upp. Här spurtas han inte på sjur. Paul är en gåon. Kan vara Alvarink och till Jakob. Men här som Baltrin för ut inkast till Tepe. Det ser ut lätt. En Dente finns ju en snott. Han har sett sig. Vettlen. Det spelar för Tepe gärna. Visst har missat en Dente. Han har varit
S-sundur, þess að fyrstu løtna. Nokt hann til Bjarn fyrir mest S-sundur. Ja, får jeg da så tja om en dendi i før fyri at spela vi gjerja. Jeg fyrir halte andi ut. Så innkast til Tepe. Og det Carl M. Beck som sender klarer å kasta. Vuchingur vinner bulten. Kunnen så færa i all opp. Atle har en lengre sending til Hans Paula, men han til fløyta fyrir Rengstov, bruksla fyrir Rengstov. Vi møter Hans Paula. Innkast til Tebe. Hvis ikke etter dem å fyrstå omføre noen, så fyrstå dist tok Tebe her med medlem mot Kaui, her tappte der Tebe-post 0-8. Vi gjør det omføre, løkte der av Svengaskeri mot Piotrus, og sørste spørste i disten om ta skåre i Piotrus, og finne god jævnlegg her. Og tre omfæret tok Tepi i møter AP Heimavetli og vunnet 8-0. Syvende spalte der i Gundadalo og tappte, nei, Heime møter HP, årsaka, vi ståra, tappte Østene 8-0, Tepost. Og søndeste vikskifte spalte der i møter UIF og Heimavetli og tappte 3-0. Og i midten her spalte der Østene møter B6-set og finne om Malesser Jan Løyker. Att du har bult någon? En tentig kom in natt och på visst sätt han är förfri att spela vad gärna till så han det gott för TP. Kessa skjuter balten fram. Atle måter her igjen. Man vinner ikke balten der. Endendo som vinner balten. Barer. Andreas og Salva. Jeg vet å få det kjørt å fungere. Vuchingur. Svarta tepe. Frysbarsk til Vuching. Sølve utle Jakob. Den er bjøy av. Han slipper ikke forbøy. Tepe han kunne fære og gjøre opp. Det rekker vi jo en sønne balt noen. Også en samhandler som Jakob atter, vel atter. Tepe han tar varvet av balten. Ado. Rekve Johansson, skott runt. Nej. Gessa av balten. Kassar ut till hejen. Balten vill köra fram. Tepjan kommer i mittlen. Ado av balten. Rönnser vid skottet med här kommer Erling. Blockerar.
bursa fra tvoim og halt gau röntum fra vikingi, så ikkje verir nega röntir her a male. Ska vi nekka rautot spel her a mig og vettle. Filippa Baltnon. Finner Heien. Heien spelar Baltnon. Oj, här får jag vara täppgärna i rotta. Det var ett av Eirik och Magnusson som fick rotta i första och ett av. Adoa Baltnon. Bara kommer i mittlen. Det var med att det är fruspark. Fruspark till täpp. Ja, just som vi saknar av malröntor så är det en god röntor efter det här till Wuching som har haft trutsar. Eller halv och tre kan man säga. God runt. Rekvi Johansson har bulten att göra god att höj. Tepe är vår fäkta falskning i fältnån. Bulten kommer väl inför det. Men åttan troplökar tja Gesa Turi. Spelar bulten kött ut till Hans Paula. Upp till Filip. Längs händning fram emot oss själva. Man är inte nå nejv. Och bulten fyrt ut till inkast till Tepe. Jag vet inte om det var stämplingen mot Rattla, men det vinner så en kast. Salvia Baltnon. Barer. Salvin i fältnån. Skott från Paula. Ja, att det var en god skott runt. Men Jocelyn Majebi för parerande ut till Hotnarsbark. Hotnarsbark till Wuching. Hans Paula. Hej, en Axel. Han täpp gärna för Rutta. Rutta vecka och vanta loj. Inkast till Wuching. Ja, Wuching läcker ett av oss trusht av täpp nu. Jag har spalt Gåhan Håvan Tumma. Erling Valtnån. Bjövar det av, vinner ett inkast. Det är så att Andreas var röna som har länkat inkastet. Det kommer väl in i fältet. Det är Bjärri Hackstor. Och Hotnarsbarsklubbetsing. Det är en annan för Hans Paulus Samuelsen som förut att köta till Hotnarsbarsklubbetsing. Balti kommer väl in i fältet. Atle. Och dator till Hans Paula. Här är det Ado i första Atle som får rådda balten. Oh. Ja, man har för justa balten upp om. Tvörst tjeje. Och vi får in runt från Gerst. Ändå när för Hans Paule.
flöt en balt in här där Lisha Barnes att hjälpa som för åt det första att leva. Hans Paul har bollen åt med längst då. Ja, det är Malmöaren som texar av dig. En kastelvutsing. Det är Jakob av Baltnån, ut till Andreas. Filip med sig fältafäste. Tebjörn kunde färra med Adalok. Han bara kommer i mittlen och spelar efter till Gesa. Paulen är en längre sändning. Attlar han upp till Andreas Lava Olsen. Men Karl kommer i mittlen. Karl M. Beck. Andreas missar fötafäste och så kan Tepe färra i allopp. Rekve Johansson. Balten kommer väl en fyra. Här är hans Paul i första attlova. Så färr balten och det är hotnadspars till Tepe. Ja, Tepe gärna kommer till Ankrar. Ankrar goa stöver. Men längt från Luka Nekvar och goa stöver som Wichinger. Stövan är framvis 0-0. Det räcker vi Johansson som textar i hotnadspersonen. Baltar kommer väl under fältet. Frysbark till Wichinger. Och Erling som... Ja, det är Erling som la... Frus Parsla Wutsching. Ja, Tepjärn är kämpa. Kämpa manliga. Det är Wutsching som har haft det färdigt. Malmö och Lekanar. Nu kan så Tepe pitcha upp. Nej, inte med Gerst i mittlen. Tepe för balten efter. Nej, det är inte någon neighbor och inkast till Wichink. Hej, en av balten någon. Här går balten från. Hans Paula fram till Filip. Filip, balten är fäste. Och balten är nät någon. Stövan är 8-0 till Wichink. Ja, fina kombinationer här. Så ändrar vi att Andreas och Lava Olsen sätter balten i nätet till 8-0 till Wichink. Ja, det är väl som ligger i luften i att Wichinger ganska för att få i mål. Det har haft några öjliga naskar runt där. Men nu var det så 8-0 till Wichinger. Balturna ändarna för Rute. Räcker
rekk vi av balten om. Salve kommer i midtelen, fra spaltet og til Jakob. Nå det tepjerne som skulle jakstra. Tar annars det, jeg ser det kompakter alltid av Vettlund. Så Wuchinger finns ju nacka borsfjord till länka sändningar fram. Lava av oss någon. En dente kommer i mittlen. Rekva. Likor. Jag tänker nog räcka för som läcker nu. Ja, det var gott, gott mål. Det var gott mål av Wuchinger. Det var väl kombinerat med Filip och hans Paula. Det enda är så vi att... Andreas sätter bara sin mål till löjten. Rekvi Johansson kastar lite bara vant ifrån sig. Det är nog... Det är nog utskiftor. Tar det åt till han över Finjans Nott. Och är inte för fri att spela vi är. Tippen mot att göra en utskiftning. Utför alltså nummer 6. Rekvi Johansson. Gese ut til Atla. Er det Jakob av balten han bjør det? Da er balten Atla Sølva, Sølve atter til Gerst. Til nummer 23 til Dindin som gjør seg klar han har kommet inn. Alt er ikke vel inn i feltet. Bardur. En mann med en forhild til hans bølten om. Sette bølten kjøtt og spiller etter. Jeg vet ikke om han har kommet mitt til hans Paule. Det var innkast til Tepe. Innkjømmer altså nummer 23. Erve Dindin. Det er noe som er utført happy at litt ikke bare nøyest av alt noen vi skal gjøre. Her er så den din av alt noen. Nei, og her er det flyttet for frysparset til Wuchinger. Andreas av alt noen. Finner heien. Ja. En tepjer for sparska til nummer 6. Teitur ved Justinusen som skjuter balten ut til hotna sparsk til Wuching. Og til en annen for Hans Paulus som fyrir at jeg kan. Balten kommer vel inn i feltet. Hvor er Hakster her? Tepjer nok tar få rotte første atlevo. Det var nok en dente. Jakob kommer i midtelen. Finner Selva. Adu av Bastnum. Erling setter høyt, ja. Rodda Bastnum så av Vandalai. Atter til Malmannen Tja. Så TB.
Salve kommer i mittlen. Paolo vinner ballen. Georgievich. Antente kommer så i mittlen efter så kan tepe jobb ballen fra opp til Adol. Jakar Bech av Jakob, og så en skottrand fra Tepe. En taver til Malsbarsk til Vutsing. Erling av Baltnum. Atle. Gör länge här sänding fram till hejen. Bårdur kommer i mittlen för. Han färs för frysbarsk. Kör Eirikur som kör frysbarsk mot Bårdur. Domaren har lagt en minutt av trätt. En minutt av trätt. Oh! Går rönt från Andreas Alava Olsen. Hattna spars till Vutsing. Vutsing är 21. Salvi utanför fältet. Färs ordentligt skåta. Adoa Baltnon. Dindin. Bjørn av, Jakob kommer i kroppskinn i honom, Salve vinner balten, men han dente kommer i mittlen. Atle. Her brukslar, Dagfinn av, Halløyk Støvan 8-0 til Vutsing etter at Andreas Lava Olsen skårer. Etter at Vutsing har haft noen halvgåer malmåleggere. Men Tepe har ikke skapt det helt større. Vi vil etter ta i 17 halvdager. Vi bruker slaver i gang. Thank you.
Ja, så dommaren Bruksla för 17 hållet igen. Stövan är alltså 8-0 till Wuching efter att Andreas Olav Olsen skorade Miskajus i fyra hållet. Ja, Andreas är av allt någon. Adu, kommer du med till den? Jag har öliga rådot här. Tebjärn är av allt någon. Tar fast balsepurser och trobolag någon. Den. Men Gersh kommer med till den spelat till Gesa. Hörda Taitor som är finns ju livförare bintig efter att Rekve Johansson måtte lätta sig skifta ut i förra halvåret efter att han fick en snott. Annars är det inte en utskiftning än fram till förkan alene. Bar klarar inkastet, efter till Atla. TPR nu tar mot fram att Jakstra. Vi ska skulle ha stig på sjur. Är det så någon? Hans Paule, bara av allt någon. Och inkast till Tepe. TPN är av allt någon. En tente. En också en samhandlar. Finner en TPN. Spelar sig väl upp jack någon. Men ändå vill jag bulten för utlänkast till Wuching. Ja, 2 minuter lagtar av 17 hållage. Stövan är framvis 8-0 till Wuching. Atle. Tebjarni kanske gippar mer än att spela bult av ett någon. Det här var väl mannen som Atla och Erling. Filip. Att det är Gerst. Tebjarni får låta det här så. Det var nog Karl som var bult någon. Inkast till Wuching. Så är det Jakob vid inkast någon. Jakob just har väl sedan när han kom in med räntan av Disney i Ronavik och spalt en finan fyra halvlek. Spalt en attra till Atla. Den röner att Jakstra. Gästerna längre sändning, men detta var inte en klarare på och tog för balten att hålla till Malmö och Tepe. Ja, vintern han tar var spelarna sen det är det Tepe som har balten. Nej, vintern i ryggen. Och så är det längre sändningen som tar runt så vi är förra laget här. Kommer de flesta nog att ändra till att gissa om de fortsätter på enda matan. Ja, det är så att Wuchinger vill ha Rönne locka TPN att komma fram. En kast till TP. Ja, det kunde vara farligt, men TPN finns rota och Arlen Filip kom med den. Ja, längs sändning från TP upp mot Dindin, men här är Atle Hagstor. Det är Atle Handettor. Lämmer sig föda fästa så är det Dindin, så är det Adovi, en skottsvagn! Och knallar bulten i målet! 8-8! 8-8!
at han har holdt trusk med notter i spalter. Det Albert Adu som knallar i baltemål, ett verkursmål. Så står han 8-8 och game on här i Sarpegere. I norra gatan. Vuchingur ger sig till att sätta balten i spel efter. Ja, Tebjörn spelar efter till Malmannen. Malmannen skjuter balten. Längd fram, är det Gersh? Nej, Gersh var inte balten. Och balten för ut till inkast till Wuching. Ja, spalt går 1,5 minuter. Och stövan är 8-8. Först var det Andreas Lava som lägger Wuching 8. Och så var det inte för lätt att se henne var det Ado som hamrar i balten och i nätet. Till 8-8. Ja, Vuchingur ska så röna finna fältafest i attor. Då vill jag känna att det här var trusti och hemmavädlig här efter attor. Fink och en gavan syr i Runavik. Med Rennesui. Erling röna finna Andreas. Men han... Skallabalten utlänkas till Tebbe. Ja, tar för vi har missat balten. Få oss att rutta. Det var lugga vi att hans Paule kom i mittlen. Så är det då. Han är väl farlig i dag. Tjauter och snö. Röjnerna fintar med så att det kommer Jakob väl efter och vinner balten. Som har nämnt så har Jakob gjort det gott här idag. Selve. Finare detaljer. Jag vill attla. Alvin Generation No Nave. Så det är Titus som kunde föra. Till Dindin. En Dente. En Dente vi ser det S-under idag. Vinner balten attor. Balten kommer upp i fältet, här är Ancin, Ottan, Gesa och Atle. Ja, det är spännande att sådär kvart och i Vuchingur för att göra nu. Det har varit en trycka, jag vet inte om man kan säga, en tryck 8-0, att jag ska sluta till så är det 8-8, men det har varit balten bara jag äknar rätt och vill det här var T-bjärnor att komma långt fram och ta lockast och T-bjärnor har finns som all på sig då. Filip, hans Paule. Att ett latla. Ja, så är det Rengstöva. Tepe vinner balten. Det ser inte ut till det här var så ögelig hans kont. Jag tar ganska nöjd till stövna. Jag minns ganska sådana stövare i Sarsbygget. Jag minns mig rätt så ända i distansen Tjej 2 till Wuching. Ja, alltså balteren han sylt och höllt in till Gesa. Gesa utlands Paula. Atle. Fram till Andreas. Ut till Barder. Barder fram till Filip. Sölve, Hegen och hans Pauli är inne av en i fältet. Jag lukkar styrka Filip. Malspark till Tebe. Mm.
5,5 trus minutter lagt der, støvann 8-8 i middelen Vuching og Tebe. Malneskoto Andreas Lava Olsen og Adu. Lengt inn i feltet en kast. Her hans Paul Jabaltnon. Så det bare når du skottet. Här är det Taito som fär. Blockera. Inkast till Vuching. Erling. Utli Jakob. Röna finna Selva. Men det kommer Tepi i mittland. En flott detalj av Adu som har bulten. Ja, han snyter Jakob. Att då för in i fältet. Kjöpa sig med alla fyra, men han skjuter point och i kroppskynne av Erling Jakobsen. Och hotna spars till Tepe. Ja, Tepe gärna tar röjna. Då kommer till några goa stöver. Det är nummer 8, Chancha Tepe, Heine Morsensen som får ut att köta. Hotna spark. Ja, Balten kommer väl in i fältet. Atler Hackstor. Här var det nog en dente. Utattor. Räcker bara inte kroppskinn. Ja, Sölva. Så är det hans Paule. Sölva skjuter Balten av Vandaloy. Inkast till Tepp. Ja, Tepp klarar att få ett avvist trusht av han nu. Vuchingor främre en utskiftning. Ut för Hein Hansen, nummer 8, och in kom nummer 6, Jon Krossla. Nu ska det här vara mer power uppe i alloppe, och då kallar det här Jon Krossla. In. Den har valt någon. Balten kommer in i fältet, här är det. Gersh som är fyrstra, Andreas vinner balten. Salve. Den jaksa Salva. Ikke neivor, og bare kommer ikke for sent, og Tepjørn får ut innkast til Vuching. Hans Paule. Balten inn i feltet, her kommer Andreas Attastrøyer. Balten kommer i feltet, Andreas og Balten. Ja, Tepjørn får å blokkere. Det var Eirikur som fikk blokkere, og jeg halte han finner ikke ilt og i... Vi stövna. Men spelar kvar det vi gör det. Barer av Bastnon. Sölve. Och att det barer. Frysbark till Tepe. Ja, det var nog nummer 11 som fick trobolagar er tjan till Eirikur Magnusarsson. Frysbarsk til Vuching. Her fløyre i høye mansen i felten og Vuching her, det er Atle og Jan Krossla. Barer vi frysbarsk til Vuching, Balten kommer vel inn i feltet. Nei, det blir hotnadsbarsk til Tepe. Det var nok Karl som fikk rådene ut til Hotna spark. Smajer trus minutter spalter i Sarsbegjere. Støvann 8-8. Hans Paule vid hotna sparkje. Balten kommer väl in i fältet. Adu för fruspark. Sölve till fruspark. Tepjärnor är rasande. Tar halta till att Sölve ska minst få ett gult kors för att här. Men Dagfinn han vissta frasar. Fruspark till Tepe. Att då han haltar en syndrer, men man har inte för att komma för sig.
Han var längst sending upp, men han var inte någon nev. Inkastle Vucing, och det bara som texar jag tog. Dindin. Atle, skjort balsen ut till inkast till Tepe. Längt upp i halven i Tja Vucing. Sexta minutter spaldre av 17 holdage. Tepe gjør av balsen oppi i felten. Ado av balsen, heller han. Balsen kommer inn i velen 4. Men det er ikke noe neft. Det er vel mål spark til Vucing. Ja, det kommer bare lov i utestuen av 17 holdage. Særlig at han har at Tepe har vært jauna. Vucing kan gjøre sin til kjøtt der jav, og Tepe gjerne tar trykk på padda. Ja, Vucingur spelar ballen ner i egnar i rätt här. Då är Jakob av ballen. Gå Elvering Frans Paula. Ballen kommer in i fältet. Jan Krossler av ballen. Ja. Slapp inte ordentligt fram med att man har färd att ta den spark. Och det är hans Paula som ska köra. Som väl en fält i här är det Malmöaren som får just av bälten ut och det blir nog hotnadsbarsk, ja. Hotnadsbarsk till Vucing. Och det är Filip. Släta en bält in. Jag tar det för skott då! Nej! Oh! Gå runt. Då vill du ha brottspark här. Domaren visste fra sig. Malspark till Tepe. Ja, nu ligger bättre för att köta bulten upp till Malman och nu är det andra vind. Kört som jag hade nu märka vinden som är här i 17 hållage. Sölve. Vucingarnar vill jag lägga på nu, barrar. Men det är tryggt fyra, det är näkva tepjärer. Salve, ut till Filip. Tepjärerna vinner basten, så kan tepe färja all upp. Bär jag då och din är uppe. Så kör Vucingar mitt till nattor, det var Salve. Så är det Filip. Filip in i fältet. Är sen det åt där. Andreas är av ballen. Men han får skotta. Nej, Ferry skulle skotta på error. Ut till Philip som passar väl in i fältet. Här är Tepjärn som får rotta. Ado. Alltså Ado. Så kan Tepe kontra Ado han är lynad shooter för förbi Atla. Nej. Är var inte här, inte. Atla står pinnast ett lör. Erling, ut till Barrer. Barrer fram emot ur Jan Krossla. Den Hagstor. Som det ser ut som att Barrer fär han under vänkan här, men det är nog inte det är nog inte vilja, nej. Det var det frysbarsk. Här är Jakob här. Och kan han ropa att han vill ha frysbarsk? Nej, men då får inkast. Salve. Fram till Jan. Jakob. En tenta kör i mittlen. Vucingur kommer i mitten efter. Ja, Vucingur tar bra av all uppspel i Tja Tepe. Inkast.
Det gör jag kött av nu. Hans Pauli har bult någon. Salve. Och brottspark. Brottspark till Wuching. Efter att Salve blev fältor. Brottspark. Jag smalt. Gåa 20 minuter av 17 ålder. Brottspark till Wuching. Så är det tack för att jag ska köta. Är det Jan Krossla? Är det Hans Pauli? Det ser ut att det är Hans Pauli som ska röna sig från 1 meter blätten någon. Hans Pauli. Han sätter han tryggt i nätet. 2-1 till Wuching. Hans Pauli Samuelsen. Huvudskåra till 2-1. Efter att Salve blev fältor. Så är 2-1 till Wuching. Och det har spalt nästan 22 minuter av 17 hållage. Ja. Att du har bult någon. Att lända inte. Ja. Kom till Bjarne Sverre att på den här vägen. Hej, Erling. Så ger Teppe fruspark. Tar du inte blöjer om... Att fruspark är. Det är helt viktigt att det var näka. Det var åttne Örvarsson som körde att fruspark. Gerst in i fältet. Jan Krossland måste komma till balten här. Och Andreas. Filip. Och kommer att skåta runt från Jakob. Men han får väl upp honom. Ja, Teppjärn tar fettlig kvart, tar köra. Tar tryck på att han kan lätta sig göra. Att du, särlig han ser ut att vara farligare. Den ser ut att vara stärskor. Så att här borde det vara en fin kombination här. Finns ju balten upp till den och så han kan lägga balten ut till Ado. Men det här blir inte här som förr, nu är det Salve som vinner balten. Jan Krossla. Barer upp till Filip. Han är nog längst över till bilen. Han kör jaktstranda bulten här. En dente av bulten. Det är så här små spel här av Wuchinje. En där vi Hans Pauli lägger bulten. Efter det här så har det till att Filip var längst över och valde inte att Jackstrand. Barer, kommer upp. Nej. Det var inkast till Tepe. Nej, men det var inkast, men det ser ut som att det var frysparsk eller att det var det, ja. Hans Pauli vinner bulten. Ut till Jakob. Inkast till Wuching. Det är så att Wuching har inte mått hemma allt av spelen nu. Finna väl kvann annan. Ja, just som i rösten för att finna väl kan annars så bläkar han inkast barnlös och till malspark till Tebbe. Ja, 25 minuter lagt det av 17 halvlege. Stövan är 2-8 till Wuching.
Först var det Vuchinger som kom åtta, så jag njavna i tepe, och så fick Vuchinger att röra brottspersonen och förlöt så gärna och stövade ner så 2-8. Först var Andreas Lava, så njavna i Adu, och så var hans Paule Samuelsen vid brottspersonen. Lava tekker han ned i brinkene. Spiller vel ut etter til Gerst. Ut til Hans Paula. Tar kjennes vel. Hans Paula og Gerst fra tog inn i bestreime. Så hadde vi lekker han i brinkene. Og fær fra Øsne Frysbarsk. Er en ferdig her støv også. Wichinger ser ut til at du atler gjør kjøttet av. Men vi er det ikke. Ja, her er Florga og Kjøttar. Salve, Hans Paula, Jon, Filip. Ja, det är en god stövå. Så är det tack för det som skjuter. Hans Paule skjuter. Point i muren. Retoren. Oj, Malmö är fär. Just har bulten och så kommer Gerst här. Det står ett lövå. Så är det då. Han fär frysbarsk. Och så kommer gula kors till Jakob. Ja, Jakob tog en för Lee här. Ja, då stoppar jag steg här så kom det över. Så spännande ut, Chatepe. Han är lynande tjöter. Och jag gav han bara förlägga. Men han blev så stäckad över uppe här. Och halvande Chatepe. Point av Sölva, frysbars här. Og innkast til. Ja, så er det en utskiftning av trett her. Til Tepe som skifter ut. Utfer nummer 6, Teitur Justinusen. Og innkjemur nummer 9, Kofi Appia. Så er det enda jeg vil med overkjemur i mannsted. Eller om du får brøyte på. Li uppställningarna. Först att Lose hade utlatt han för en applåst. Ja, det ser han nog till. Ja. Entend jag bara någon? Ja, rönta den bästa in i fältet. För var Hagstor här. Och det är Erling här och Atle och först var det. Atle och så Erling. Så var det åtta. Inkast till Tepe. Det är Eirikor som ska tacka inkast för Tepe. Den enda har bast någon för basten 4, men här är Gesa. Nutsch och 20 minuter lagter av 17 halvlek här i Sarpsborgare. 2-8 till Vuching. Den har bast någon. Jag har finna att nej att då blandar vi upp ja. En annan för Eirikor vi inkast. Vad tänker du med väl under fältet? Är det nog Jakob som är första med överallt här? Sen är det Djordjevic som får åtta, Filip. Tepe blir helt upp alten. En tente. Så är det så nu inte med överallt. Det är inte uppe igen, inte med överallt. Men åtta näkran, trubbelägga tja. Gesa. Och kort här efter av Hesson Dysnon och i Sarpegöre. Stövan är 2-8 till Vuching. En den där, jag kanske ordentligt att den, Filip, Klas Paula, och den där finna Filip efter,
Rikka er ikke holdt. Tebjørn kom i midtelen. Innkast til Vuching. Jakob til Salva. Salva røyna senda til nok Filip han sikta i etter, men det lukkast ikke. Tepe kan bygge opp. Andreas han kjempar mannligar ut i vinnerøysen og belten. Innkast til Tepe. Atle. Filip skjuter ballen bara himmelhøgt. Ongi vinner andan ballen her i fyrstu Atle og Sølve. Så kan Tepe færa til nok at doa ballen hon. Jo til Heina. Heina ballen inn i feltet. Ja, så det at han høyt her. Var det Erling eller var det Dindin? Nei. Det var man sier at det var Dindin som hei sørsta fjot av ballen og tøver av malspark til Vuching. Vuching går general utskifting. Utfer Andreas Lava Olsen og inn. Nummer 14 Magnus Janskort gjør så klarer han å komme inn. Ja, Andreas finner jo et mål i det. Få en ungan raskan mann inn. Målspark til Vuching. Gesa vi vallt nå opp av mye av vallen. Er han Dente som vann balten. Sølve han gippa fram. Tepe vinner i feil alvering. Filip. Det blir fryspark til Tepe. Det ser ut som annars att Spalte Vuchingan är pura lejsar här. Ado till Dindin. Ado till Ado. Provisioner. En god skott rönt från Tepe. Ja, det ser ut att det ska komma från Ado. Men här var det här som vi var inne i Aaron att Dindin, han lukkar som leie balten attur til Ado, som så skjøyt, men det var ikke noe neivor. Så her er nekka kom etter Tjatepe. Så kjempa vel. Sølve. Jo til denne nødja mannen, Magnus Janskor. Attur til Sølve. Gerst utlands Paula. Røyna finna Jakob. Här kommer så Tepjare Kjermaren bär ut till Karl. Inkast en dente. Röjna finna Dindin och Tarika. Det är detta lockast. Det är hans Paula i höll någon här. En dente. Ado. Merling vinner balten. Attor till Ado. Ja. Det var ikke noen neiver til Bjarnir og innkast til Vuching. Ja, gav vi 20 minutter etter deres harsbegjere. Støvann 2-8 til Vuching. 2-8. Ja, det er sånn at Tepjarnir tar vissa derve og tar klara å kjempe eller trusta Vuching attor. Jeg skal lukke at det sørste som mangler. Ado. Kjemme Sølve. Fører balten fram. Filip. Kjennom nei hvor balten fører ut. Atter han til Jakob. Innkast til Tepe. Tepjarnir røyna skundas her. En dende. Heldur ikke noe neiv avløring til Jakob. Dindin kommer i midtelen. Sølve fær. Ilt, ser du til. Men spiller hva vi gjør det. Barur. Sølve er kommende av føtter etter.
fram til Jón Krossla. Han har fått bulten inn i feltet. Her det endente. Spela, ja, fikst av så et innkast på sjur. Innkast til TP. Hans Pauli har bulten om. Gerst. Gerst finner Filip. Filip røyner at hela bulten er til Jón Krossla. Da lukkas det ikke. Butching upp vi hällde bulten till. Jakob. Bulten kommer väl in fyra där. Det är Gerst. Hej. Ut till Magnus Janskor. Han skjuter. Malmö får parera. Hans Pauli vid skottet. Fyra på honom. Ja. Nu har han gått runt. Tja, Butchinga. Det kommer då slöktes det ner. Men stövan är framvägs 2-8 och Tepe tar liven. Nu kommer något rätt. Salvi Hakstur en Dente. Dente blir S under i dag. Han har vunnet nekva bøltar her av mine. Gjørs det øyelig godt. Appia. Han har finnet dospelen fram til Dintin. Nei, her kommer Gessa ut. Ja, Tebjerni, her var 8 minutter pluss det som dømmerne lagt av trett til å få den her Jaunløgjen i hus. Jaun har balt noen ut til Magnus. Bare kommer vi øyelig her i fer. Balten kommer inn i feltet. Vel inn i feltet, Tebjerni får ut da. Gerst skaller atter inn i feltet. Jaun ser ut over Hakstor. Ja. Malmar kom så i middelen. Tebjerni kunne bytja opp. Færdig all opp. Lengshending. Upp til Adu. Upp til Appia. Nei, så brøyde Vutchinger spille. Filip. Det är inte någon neighbor, Vutchinger. Gerst. Det är Filip som kommer att röna regnstöv och en dente för sparskott. Och så blir det en utskiftning. Jag tror att det är Tepe som främjar en utskiftning. En för Tepe kommer Signar H. Olsen. Det var nummer 18, Høyni M. Morsnesen som fører ut, og Signar H. Olsen kom inn, og det var så samståndet søgneste utskiftning, tja, Tepe. Vindin av alt noen. Sølve han gippar. En dende. Appia misser balten. Gersk kommer i midtelen, spiller ut til Bar. Bar er vi en innledje. Rønne finner Jaun. Krossla. Lukas ikke fyrste. Nei, Lukas ikke tepe. Kan være all opp. Nei, Vutchinger kommer etter. Vinner balten. Og her er nok så rødt og ter nå. Barer av balten. Magnus. Salve. Og til Jakob. Ja, her er han ikke avgjørst enn. Støvann er 2-8 til Vutchinger. Og her er det 6 minutter etter. Plus det leisa, så vi snakker kanskje om 20 minutter sammen. Hans Paule. Finner Sølva. Sølva ut til Jakob. Spiller han vel fra seg etter til Filip. Rønner finner etter Jakob. Det var fina kombinasjoner, det lukkes ikke helt. Tebjørn kommer i midtelen. Får skått opp alten fram. Til Din. Men her er det Erling som fær. Og så godt verre spiller ikke tilbake nå til innkast til Tepe. Tepe og Eknar i halvå for innkast. Den er Hakstor. Erling skjuter etter til Gesa.
Kanske inte helt nejvor och bulten för ut inkast till Tepe. 5 minuter efter. 5 minuter efter är Sarsbergare. 2-1 till Vuching. Ja, Tepe är en rönt skottstöv. Nej, skottrönt. Kom till en gav stöv och rönt så vi en skott, men det här var det på. Han har ju också gjort ett tapp till Sarsbergare. Det senaste åttan månaderna fick jag veta. Det senaste tappet var i maj 2014. Han tappade 8-0 till 6-1. Så det är inte lätt att komma till Sarsbergare och få en näka. Näka har ju mattat vi. Han kan ju anlägga ut av er här, men då får vi inte att stiga in här. Och sen går det att lägga en hugg på det där. Det har arbetat väl. Och kommer till rättlägga oss över särskilt för alla som var näkvar Malmö och läkar med fingertag bara 8 mål för alla som Andreas Lava Olsen skorade i. Så sa hon att det kanske var sinter och så kom Tepi in att vi dissten och fick jauna och så fick det brottspark. Han har löttet 17 i attor och medan 17 hållag och Tepi så stöv han en 2-8 till Vuching. En den del av Bultnum. Inkast till Tepe. Ja, tog in i färg och rann ut till Tepe. Så skulle det här vara Nacka via att du har hem till Törrare. 30 minuter efter. Gesa bulten han just har gåa tøy. Det väl skillet, det ikke nekker noe etter, så Hvutsingur finner ikke tru stien av kontoen av trett. Hvis ikke Tepe klarer at forstår at han er jævn. Jævn av bulten, nei, jeg klarer ikke, men gjør også noe frysbarsk i støvene. Det er teiter som vi er felter. Som Ive tog liker bare bandet etter at Rekve Johansen måtte ut sådana personer av förhållande vi ska ge. Vuching går fram med sina senaste utskiftning ut för Filip Djordjevic och in kommer nummer 19 Joppen Drengastein. Joppen Drengastein som är kommit ur AP. Nu kommer jag av Vuching Galin under jag. Samma vid Hans Paula och Jan Krossla. Så det här är, det ser spännande ut, tror jag, Vuching. Atle är väldigt trygg och lösning och köter bara nu till inkast. Ja, det är bara en minuter efter det vanliga löktöj här. Särskilt 2-8 till Vuching i stövan. Jag bara kommer att fälta, men här var Ongen. Ongen vi, 8 Gesa. Gepa bulten höllt upp på Tepe i halvorna. Tepe vinner bulten. Han räcker kjörla kvann annan. Hans Paul har bulten hon. Finner väl Jakob, men en dente kommer i mitteln, en dente som över, han är nog dagsens lagare till att erbjuda det. Han samma vid Ado. Denden kommer själv upp. Gerst som är väl minnig än denden faktiskt kommer hackra upp och vinner den där bulten här. Så vill Vuchinger hava frysbarsk. Det här avvistar domaren. Tepe kan bygga upp, bulten kommer fram upp mot denden. Inkast till Tepe, längt upp i halvorna, tja, Vuching. Vanliga lojktöjen är färren,
Domaren hefur lagt 30 minutter at rætt. Tepi hefur 30 minutter. Ballen kommer vel inn i feltet. Det var Adu som var hagstur. Det var så malspark til Vuching. Det var nokon minutter, og det var Salmundur Beck som skjedde her. Ballen for lengt opp om. Ja, domaren har lagt 30 minutter at rætt. Skal det være, tja tepe, så skal det være nå. Gessa skjuter balten lengt opp. Jan tekker med åter Jan Krosla. Fjellet balten ut til Magnus Janskor. Han vil det jakstra av en tepe her. Balten kommer inn i feltet. Før hakster her. Så det Sølve som tekker med åter. Hans Paule. Så är det inkast till TP hållt att tror jag. Backlinjen. Ja, det är kanske en 2 minuter efter men en 2 minuter efter av långt och lagt inne. Malen så vuxen gjorde Andreas Lava Olsen och Adu en där Perlo, Jaunaje och så var det Hans Paule Samuelsson som sätter bollen i nätet efter brottspark som var just mot Selva Vatnamar. Hans Paule har bollen för här är det som ändte som för att det här var det lucka vi att Magnus kunde flukt handa bollen så var det här man kunde sitta. Det är så hotna spark till Wuching. Tack Jonas Gau att du vi är nog bara en minut efter. Tepjan skulle göra kött av. Nu vinner bulten göra kött av. Då är det att få Jan Lodgen. Malspark till Tepe. Det är så senaste möjlighet till Tepe att få en äcka hemma till vi. Bulten ut till Endente. Skjuter han bara upp. Din. Till Appia. Appia missar bulten. Ja, jag vinner han efter. Karl. Fram till Appia. Atla bulten fram till Adu. Då lukkas det inte Hans Pauli av bulten. Så kan Vucic gå färre till Magnus. Här välkommen nyer av nummer 16. Var det nog? Tja. Det var det nummer 15 Taitor. Ja. Det är det allra sista. Nu, det är några få sekunder efter. Vucic går upp bulten. I åpen. Spelar bulten ut. Det är inkast till Tepe. Och så flyttar domaren av. Dysten ändrar vi att Vucic går vann 2-1. I förra hållet var det Andreas Lava Olsen som skorar. Freddy Adu halt jag nöjter han jaunaje. Nej, inte Freddy, han nöjter Adu han jaunaje i 17 hållet. Och så var det brottspart från Hans Paula Samuelsen. Så det är att enda liga stövan gjördes 2-8 till Vucing. Vucing och Chamber, vi har cyklen upp av 15 steg. Och är fyrbilds 8. Nu vet jag inte vad stövan är i mittlen och HP och Björtrush. Men 15 steg. John Andersen och Hans-Erik Danielsen, vi tackar för jokken.